Utställningen An Unheard Echo som visades på Krognoshuset bestod av två ljudinstallationer och en tystad ljudinstallation i form av teckningar och objekt i koppar. Jag arbetade med att göra ett grafiskt notverk för en kompositör att översätta. Och det jag gjorde var att arbeta fram 5 stycken teckningar som fungerade som ackord för en kompositör. Så höjden på pappret och längden på pappret, eller bredden på pappret, motsvarade volymshöjd och längd i tid. På golvet i samma rum visade jag olika objekt som var gjorda i koppar som fungerade som noter för kompositören. De två hörbara ljudinstallationerna i utställningen är dels Lingering Sounds som var en installation nere i källaren till Krognoshuset. Där arbetade kompositören och jag med att extrahera min röst genom att jag läste in 2 texter. Sen genom en maskininlärningsprocess försökte vi lära den här rösten att vara en röst och att sjunga. Den ljudinstallation som egentligen är central för hela utställningen heter The Lament och var ett ljudverk som kunde höras ut ifrån Krognoshuset om natten. Och den har sin bas i lamenter och hur professionella gråterskor har anammat möjligheten att höras i det offentliga rummet och låtit sin röst och sin åsikt ta plats. Thank you.